favores. Oh, es un asunto moral, sí, Arreña. Oh, sí. Es un gran deseo. Man använder nejlikan pilengranen. Åh, oh, speciellt här. Både nöter bara. Katrin. Låter speciellt. Med bomöten. Ganska högt i nejsen. Jag tycker han borde modernisera snart. Jag tror att det fanns en resa som inte är rätt för. Då stannar jag nog i källan först. Borde samma jämnare. Samma jämnare. Men då är det närmare att låta oss. Som att det är en Gracias.